Så Minecraft Live för 2022 är snart här och jag tänkte att jag skulle reagera på mobbröstningen. Så nu börjar vi med röstningen för Rascal. There it is. Oh, vad har vi där? Is it hostile? Just a little mischievous. Ja, det där är inte så. Det är jätteintressant att det finns någonting i de här mineshafts. Especially after lunch. An enchanted pickaxe for us. Oh, what a lovely gift. Väldigt rolig ut också. This must be a prize for finding it three times. If the community vote for the rascal, we can keep this game of hide and seek going forever. Så det här är liksom, det är nästan som att de lägger till ett litet minigame i Minecraft. Det tycker jag är väldigt intressant. Den här rascalen ser väldigt intressant ut. Det jag tycker som är väldigt nice är att det ser ut som att den är unik för de här mineshafts. Och vi har ju inget speciellt, eller jo, vi har ju de här giftiga spindlarna där också, men vi har inte så mycket speciella mobs som kommer just därifrån. Så det skulle vara ganska nice om man hade liksom en till, och sen har det också ett typ av minigame som jag skulle säga att det inte riktigt finns i Minecraft sedan tidigare. Som du kan hitta honom tre gånger, tror jag de sa, så får du en liten belöning. Och här i bilden så är det en enchanted iron pickaxe. Nu vet man ju såklart inte om det blir exakt det här eller vad för enchantment den har, eller om man kanske kan få olika typer av priser. Och nu har vi Tough Golem. I didn't realize Tiny Wu was such an art collector. Is this a statue or a hat holder? Ja, precis, det är de här. I think it's both. You never know with contemporary pieces. It's alive! Art! Wait a minute. Damon's Bee. Tough Golems! Det där är väldigt intressant. Det här är väldigt nice när man, för att inreda och sen för att bygga kanske olika redstone-maskiner och sånt skulle jag, eller ja, de här lär ju inte gå på redstone såklart, för de är ju varelser, men man kan ju säkert ha med dem i de här redstone-maskinerna, kanske för att sortera eller någonting sånt i den stilen. Det är lite av samma funktionalitet som de här allies. Ändå intressant. I had only heard rumors about the statue that comes alive. That explains the hats moving. They can hold an item and move around your base. If players vote for the tough golem, we can open an art exhibition. Jag tycker att de här tough golems är väldigt intressanta för inredning och göra liksom en byggnad mer levande på sätt och vis och mer interaktiv. Jag skulle också se att det här används i custom maps som man kanske bygger. Jag tycker om de här tough golems. De är väldigt intressanta. Tycker det skulle vara kul att bygga någonting och sen ha dem där. Men såklart så vill jag veta lite mer vad de kan göra, om det bara är att de kan flytta på lite grejer. Ja, vi får helt enkelt se. Tiny Agnes, did you teach chickens how to lay eggs underwater? Not yet. Inte än. These are sniffer eggs. I thought they were extinct. Sniffer. What kind of chicken is that? Oh, they aren't birds at all. The sniffer is an ancient moth. Were they plant experts? They loved plants and found seeds by sniffing the ground in the most adorable way. With all of these eggs, I bet we can help them thrive in the overworld once. Oh, en gigantisk. De kanske kan bli jättestora. Det skulle vara intressant. Again. And maybe even get some new plants if the community votes for the sniffer, that is. So om man röstar på de här sniffers, då får man även lite mer växter. Det är lite en bonus skulle jag säga. Dock så kanske det är för att kompensera att de här är lite tråkiga. Man behöver fler växter, vilket inte låter så nice, men man ska tänka lite positivt. Exactly. Will the sniffer get to roam the overworld again? Men de här är väldigt intressanta eftersom att det här ger ju också lite mer lore i Minecraft för forntiden, så att säga. Och att man faktiskt får dyka ner i haven och leta efter de här äggen också, tycker jag också låter som en väldigt kul spelmekanik. Ja, de här är också väldigt intressanta. Jag undrar vad man kan göra med de här. Man kanske, vet du vad? Jag tror man kan farma frön med de här sniffers möjligen. Men det är ju inte så komplicerat att farma frön, eftersom du kan bara göra en vanlig farm och så får du frön. Men ett nytt intressant sätt att göra det på.
Men jag tycker de ser väldigt coola ut. Och det är intressant att de här sniffers är liksom från, vad säger de, forntiden. There is an ancient mob. Ja, uråldrig folkhopp. Ancient. There is an ancient mob. Ja, så nu har vi gått igenom alla de här tre stycken nya mobs som vi måste välja mellan. Ja, nu för att summera lite vad jag tycker om alla de här nya mobs som vi får rösta på. Det som är väldigt intressant med den här Rascal är att den tillför ett minigame. Och det har jag inte sett i Minecraft tidigare. Så du kan vinna liksom föremål om du kan hitta den här Rascalen tre gånger. Så det tycker jag är jättekul. Och sen också att man har liksom en speciell varelse i de här mineshafts. Och det här skulle säga att folk som gillar att utforska och sen också specifikt att utforska gruvor skulle tycka om den här Rascalen jättemycket. Och den här Tough Golem, den skulle jag tro att folk som gillar att bygga skulle uppskatta den väldigt mycket. Eftersom att det fungerar mycket som en dekoration, men sen även som en funktionalitet. För de kan ju bära runt på de här. Nu har de inte sagt exakt hur de fungerar och om man kan ge kommandon till dem och liksom hur det fungerar. Men jag skulle gissa på att det fungerar lite som de här allies fungerar, i min gissning då. Och sen sist men inte minst, Sniffer. Sniffer tycker jag är lite mer lore-mässigt intressant, för att man pratar om varelser från liksom forntiden eller långt, långt tillbaka i världen. De nämner ju att de trodde att Sniffer var utdöd. Och det som också är intressant i den här bilden är att det finns en liten Sniffer, men sen finns också en stor. Vilket får mig att tro att de här kan växa väldigt stora. Men det vet man ju aldrig om det är det de menar eller om de bara gör det för att illustrera en idé. I den här videon så nämner ju de inte att de kan bli jättestora. Så man får helt enkelt vänta och se. Det som är bra med Sniffer är att man får en bonus, och det är att man får ett par fler växter med. Folk som tycker mer om växter och sånt lär ju gilla den här Sniffer. Och Sniffer låter ju också som någon typ av varelse man kan föda upp. Så folk som gillar den biten av spelet, tänker jag mig, skulle rösta på Sniffer. Och vem ska jag rösta på? Ja, jag har inte bestämt mig helt, men det är svårt. De här alla är väldigt intressanta. Jag skulle misstänka mig att jag lär rösta på den här Tough Golem. Eftersom även om den här Rascal är ett litet minigame, så känns det som att man, jag tänker att man kör det här minigamet ett par gånger och sen blir man lite uttråkad och ja, man bryr sig inte så mycket om det efter det. Med Tough Golem så kan man ju bygga en massa olika typer av byggnader och ha dem där som dekoration och hjälpreda. Jag tycker att det är lite mer flexibelt på det sättet. Jag lär nog rösta på Tough Golem, men jag får se helt enkelt hur jag känner då när jag väl röstar på det. Det här var allt för mig och hej då!